Köttfärssåsen står i ugnen och vi har en i ugnen. Vad fan är det här? Ja, men vad fint. Var det jag som kan, eller? Ja. Vi har lite finbesök på jobbet här idag. En liten grissäl är det. Kolla, här sitter han. Lilla åkersädan. Hej. Jonathan. Vad fan heter den då? Robin. Oliver. Kolla så. Hej. Hej puppen. Här sitter lilla snyskisnaska. Storgrisen, hon heter Nuff. Hon är inte riktigt som alla andra barn. Hon är grisskär. Lite ska. Hon är en stor jävla sugga. Och du är en liten gnategnu. Får se på det då. Nuff. Nuff. Han bara, ta bort mobilen, ja, så ser det. Ta bort mobilen så att ingen ser när jag hugger det. Eller? Nej, precis. Så kan det vara en dag här på Kappers. Det är riktigt jävla drag i många av oss. Aj, vad det är.